Hallå! Hallå! Idag ska vi visa hur man bygger en bomb av raketer. Det här är absolut inget ni ska prova att göra hemma. Det här är något vi har provat och gjort för 10 år sedan, så att vi har ju koll på läget hur man gör. Vi är professionella. Ja, vi är professionella på det här. Det ni behöver när ni inte gör det här hemma, det är verktyg. Men nu är det ganska lugnt för att det går ju inte ens att få tag i raketer nu, så att de kan ju inte prova det, vilket är jättebra. En lufttät behållare, för det man gör är att man tar egentligen bort spetsen på skjutraketerna, separerar ifrån krutet och tar bort stubinen. Så alla små spetsar ska ner i behållaren, även krutet. Stubinerna lägger vi åt sidan, för det kommer vi använda sen. Jag kommer inte ihåg hur det var man gjorde med, heter de airbombs? Nej, airbombs, ja. De där får vi vara lite mer försiktiga för, det är lite mer balla, men det är ju egentligen bara, det består ju av ett rör med pressat krut egentligen. Och det vi ska göra är en jättestor raket egentligen, och då behöver man som sagt en lufttät behållare, för att man vill ju att det ska bli en explosion. Skulle det vara så att man ju bara tog det här i en papperskartong eller något, när det foffar till allt krut, alltså, då har det så mycket utrymme att expandera, så att då kommer det knappt hända någonting. Så att vi sätter igång en timelapse faktiskt. Så sätter vi igång.